Ja, vi hissar på Vasa huset, KONE Polaris. Hur åker vi upp henne? Nej, jag tänkte gå vidare. Jag tänkte faktiskt se om jag kanske hittar den. Oj, den är rätt så ny. Ser du? Fint så här med trä. Ja, den var fin också. Tur är hitta Polaris. Det är fint. Jag hissar idag också. Jag vet, jag tycker det är fint att Anna nog inte varit här. Då är jag först med att filma de här. Jag tycker om Polaris. Vad tycker du? Är de inte fina? Det här är ju konstigt, för det är ju bara att gå raka vägen ner. Tolte våningen. Tvärtom. Fin lampa, den hundan. Den var väl fin? Nu ska jag se det. Då åker vi ner till. Så. Vi tar en snackafjur. För att måste använda den och så. Kolla vad fin. Nice. Det jag gillar med Polaris är de där bilderna. Mm. Vi ser de fina. Ja. En väldigt snabb ekodisk. Tredje gången. Nu är de som ska använda dig. Ja, det här är det som ska. Nej, det är det. Det var rätt som inte. Jag vet, jag sa ju det. Det var noll i utgången. Men det stod tre Arlanda Express. Var ska vi någonstans? Nej, vi ska ut bara. Ja. Ja. Vi har en treplan. Ja, det var noll. Kolla, wow. Nu ser vi hissarna där. Alla andra ser likadana ut. That's it. Mm.